vår julspecial som är i två delar så undersöker vi återigen Skärbergs lanthandel. I den första delen så koncentrerar vi oss enbart på det röda huset. Förra gången vi undersökte byggnaden så fick vi en hel del intressanta svar i form av elektroniska rustfenomen, ERF. Att det finns energier i huset råder inga tvivel om, men vad är det till exempel med biblarna? Är det någon som inte vill att vi ska röra dem? Finns mannen i huset? Vem är mannen med den mörka rösten? Är det mannen eller är det någon annan? Vi fick tidigare en ERF där en röst säger passa dig. Vem är det? Är det hans biblar? Kan vi få fram hans eller någon annans namn? Vi frågade tidigare hur många energier som fanns i huset och fick då svaret 7. Kan vi under denna undersökning lyckas få fram mer information? Hej! Där är jag! Då kör vi en liten snabbvisit i Röda huset på Mårtsbos gård. Här har vi undersökt förut. Fått bra ERF här uppe. Så vi kör ett litet test och får se vad det ger. Ja. Går du höja volymen ännu mer? Lagom? Ja, det är bra. Du ska plocka med en bibel upp och så. Ja. Jag hörde en röst. Mm. Hallå? Och som sagt, vi ser ingenting där igår. Inte Tobias heller där. Hallå? Har vi någon med oss? Finns det någon här i huset? Som sagt, vi har ju röster men vi kommenterar dem inte alltid. Om det är klockrena på en gång. Precis. Finns det några andar kvar i det här huset? Ja, ja. Jag som stod i. Läs som var bakom. Ja, det var bakom min här. Ja, okej. Okay. Läs som en italiensk. Har du sett den här eller? Om du ställer den där på... I biblarna? Mm. Här har vi biblarna. Är det okej om vi tar med biblarna hem idag? Nej. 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 Det är inte okej. Vem ser biblarna? Kan du berätta? Vad heter du? Läser du bibeln? Tyckte du skulle ställa på någonting? Hallå? Vad heter du?
Kan du säga vad det heter? Svar inte fan nu. Det är bra för fan nu. Vad heter Fanny i efternamn? Vad heter du i efternamn, Fanny? Kan du säga ditt efternamn? Fanny, stämmer det att du var otrogen mot Manne? Otrogen mot Manne? Otrogen mot Manne? Var du otrogen mot Manne? Sätt mig på stolen här bakom. Är det okej om vi tar biblarna och sätter oss och läser dem någonstans? Vill ni att du ska gå härifrån? Finns det någon som bor här uppe fortfarande? Eldade ni på bottenvåningen här i huset för att hålla huset varmt? Eldade ni där nere? Vad heter Fanny i efternamn? Vad heter Manne i efternamn? Jag har sådär. En gammal bibel där. Vi tar med dem hem. Vi har tre biblar här. Får vi ta med oss alla tre? Hur många energier finns i huset? Hur många andar finns här? Kan någon säga tjejernas namn som är huset bredvid? Vad heter de? Vad heter Tobias i efternamn? Finns det ett liv efter döden?
Kompisar. Vad är det? Kompisar. Vad är det? Kompisar. Vad är det? Hallå? Hallå, jag vill prata med tekniken. Jag vill ha kontakt med fjärde dimensionen. Kan du säga kontakt? Ser ni oss? Är det någon som har dött här i huset? Får vi vara här? Jag tar den här bibeln. Det går iväg lite. Tänk sätta mig någonstans och bikta och begrunda bibeln. Det är okej, va? Aj. Aj, fy. Aj, fy. Han sa någonting, jag vet kanske någon. Det är okej, va? Jag tar bibeln. Är tekniken där? Freddy Jörgensson, är du där? Finns det fjärde dimensionen? Ta fjärde dimensionen. Ta fjärde dimensionen. Ja. Ja. Jag fick det, ja. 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 Ja, prata. Försök att tala igenom den här som jag håller i min hand. Tala igenom den. Säg ert namn. Som har i utland. Är det du som ska baka pizza här? Vad pratar? Astralpizza. Genomskinliga champinjoner. Smaklös. Tänka. Är ni rädda för oss? Jag tänkte, ska vi ställa spelboxen på bilen och gå härifrån? Se som vi gjorde i Årborgen. Ja, vi gör det. Vi tar 5 minuter i det rummet. Längs det kan vi göra. Så ställer vi in bara där. Ja, vi går tillbaka. Får se om de pratar med oss. Medan vi är borta. Kvinna. Vi är borta. Kvinna. Vi är borta. Kvinna.
Show the way, tyckte han sa. Show, hörde jag. Ja. Show the way, visa vägen. Ja. Ja, men det är ju ni som ska visa oss vägen. Vi ser inte så mycket här. Vänta, jag måste se. Jag ser inte vart lampknappen är. Det är så mörkt. Där. Jag måste ranta igång, han ser man inte skit. Hallå, har vi någon med oss? Hallå. Visst var det? Ja. Ni ser lite för mig så ser man inte. Vi ska se om man kan. Ja, vi börjar här så tar vi det så. Den där är gammal, kolla. Mm. Är det någon som har jobbat här inne? Gammal jacka. Kolla den här jackan. Hallå. Vad heter Fanny efternamn? Fanny. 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 Lätt som Fanny. Vad heter ni efternamn? Vad heter Fanny i efternamn? Vad heter jag i efternamn? Vad heter Tobias i efternamn? Vad heter jag, Alexandra, i efternamn? Som är i det andra huset. Vad heter tjejerna i efternamn i det andra huset? Är det här mannens jacka? Vems jacka är det här? Kan någon säga sitt namn? Säga sitt namn. Säga sitt namn. Fanny, är du här? Bilar som inte vet nu. Vad heter Fanny efter den? Kom igen nu. Finns det ingen som vet det? Fannys efter den. Fanny, säg ditt efternamn. Jag tror att han sa. Lin Lundström, eller hur? Ja, det var så jobbigt. Jag har ingen aning om hon heter efternamn. Det var på L i början i alla fall. Ja. Eller energier.
där borta. Jag ser ingenting. Kan vara någon, kan någon tjejerna som har gått ut och tittat rött någonting här? Ser ingenting. Nej. Det lät som en smäll liksom. Ja, det är dumt. Jag går in en gång, nästa gång. Hallå! Kan du göra något ljud här inne? Så vet att du är här. Jag har slutsatt den. Satt den. Är det ingen här? Fan, det var suddigt nu. Tappa skärpa eller? Ja. Jerry. Har du nått honom? Jag såg Jerry. Mörk just då. Jerry. Ja, men vi vill ha efternamn. Säg ett efternamn. Vad heter Jerry efternamn? Har du det där? Ja, man visste något. Ja. Ja, man visste något. Ja. Ja, man visste något. Ja. Varför då? Varför då? Ja. Därför vi vill veta vem vi pratar med. Om du säger Jerry så måste vi säga någonting mer. Jag heter Joel Edberg. Där är Tobias Roslund. Vad heter du i efternamn? Vad heter du i efternamn? Ja, det är inte samma röst då. Kan du säga det igen och återupprepa det? Det verkar finnas då. Kan du säga vad fan det heter i efternamn? Vi hörde inte det förut. Har du inget efternamn? Har man bara ett förnamn på, i den fjärde dimensionen? Hur många finns här inne just nu? Hur många är här inne? Hallå. Kontakt. Säg en siffra. Hur många andra finns här inne just nu? Vad är det för färg på lampan som blinkar? Apparaten där som Tobias håller i sin hand. Vilken färg har den lampan? Eller vad är det för färg lampan i taket då? Vad är det för färg på lampan? Skenet här, ljuset. Vilken färg är det?
Är det grönt eller är det blått eller är det rött? Ska vi ställa igen och gå vägen? Ja. Vi går före oss, inte sent. Kanske de vågar prata när vi gått härifrån? Ja. Kanske ska berätta att vi heter Paranova eller någonting? Ja. Fan, är det en bräde? Vad är det för det? Fan, är det en bräde? Vad är det för det? Fan, är det en bräde? Vad är det för det? Det är säkert lagt bräde, liksom. Nu tar jag Bibeln. Jag tar med den hem till Stockholm. Är det okej? Okay? Jag tar med den här Bibeln nu. Okej? Okay? Thank you.
Lite som den där mannen. Mannen? Hallå? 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 Du söker Fanny, men vi vet inte vad hon heter i efternamn. Vi ska leverera paket, en bibel. Tobias och skatten. Fanny, vad heter du efternamn? Står inte det på bilden? Mm. Kolla bakom. Vad sa han där? Jag hörde inte. Jag står inte. Fanny har inget efternamn alltså. Men... Står inte något i bilden? Jag har bilden också. Det är Magna då. Vad sa du? Manne Danielsson. 5-40. Det ser ju flera namn där. Sven-Olof Isén. Alsén. Danielsson. Gudrun Pettersson. Leif Johansson. Vad står det där? Tom. Vad står det där? Tom. Vad står det där? Börje. Hur börjar? Faluna. Där, Börje Palm. Gudrun och Börje. Gudrun! Mm. Det är Palm. Ja. Vilket är det där? Vad stod det på datorn? Jag tror att det är datorn med. Nej, det var den. Kasta tredje bilen då. Vad fan är den? Här. Jag ska stå bak här. Kolla botten då. Eller... Jävlar, vi får inte lösa den. Jag vet att det finns någonting här. Okej. Vad heter han nu? Börje. Vad står det? Kent Hurtig. Kent Hurtig eller Börje, är ni här? Eller tjejnamnet, vad heter hon? Står det tjejnamnet? Det står det tjejnamnet. Någonstans. Såg inte ditt tjejnamn? Här, Gudrun Pettersson. Gudrun och Börje Lärkebo. Ja. Så såg jag ändå när de har bott här. Mm. Gudrun! Har du läst någon av de här biblarna, Gudrun? Börje, är du här? Vad
Vad heter mannen efter han? Vad heter fan i efternamn? Helmer. Börje, är du här? Det är svårt, vad hörs. Det var svårt. Ja, väldigt svårt. Gudrun eller Börje? Är ni här? Vad heter Alexandra i efternamn? Som finns i huset bredvid. Vad heter hon i efternamn? Är det där? Vilken dag är det idag? Vilket datum är det idag? Hur många fingrar håller jag upp? Kan ni räkna dem? Hur många fingrar håller jag upp? Du har väl en energi som kan räkna? Är det tre fingrar? Eller kan jag säga vilken färg det här är? Är det grönt eller en annan färg? Är det någon som kan säga det här ordet som jag pekar på här? Kan någon säga det ordet? Vad står det där? Ingen ska säga det ordet. Om jag säger så här, vad är det jag håller i handen? Vad är det jag håller i handen? Det är väldigt tyst nu. Är det okej om vi tar med spridlarna då? Vi kommer ta en varsin. Joel tar en och jag tar en hem. Jag tänkte ta den tjocka, gamla här. Det är okej va? Jag tar den med fågelskit på. Hallå? Vi måste få ett svar.
Vi vill inte bara ta saker och åka. Är det okej att vi tar varsin bibel? Ja eller nej? Det var bara tre som har skriven. Vad vill ni att vi ska göra? Det är ingen så att jag säger vilken färg det här är. Den här lampan som lyser här. Är det grön? Eller blått? Vilken färg? Jag tar bibeln och går lite då. Och så bibeln och går lite då. Och så bibeln och går lite då. Och så stopp. Han sa stopp. Aha. Jag tar bibeln och går och säger stopp. Var det någon som sa stopp? Men det är okej, vi tar inga biblar om inte någon säger att det är okej. Då tar vi ingen bibel. Så det är alltså. Ja. Ja, vi tänkte gå ner till lanthandeln. Följer ni med eller ska ni stanna här? Dra. Ja, den sista har jag inte, men det var två kvinnaste. Den första så drar. Ja, jag tror så vi drar, men drar hörde man ju. Ja, vi går då. Följer ni med oss? Hakar ni på då? Följ med ner till lanthandeln. Eller ska ni stanna här? Kom fram och säg något sista ord här. Där kommer ord fram. Hej då! Hej då! Ja, följ med om ni vill! Jag får nog det. Det är nästan Mellanhörn. Jag går före den. Eller Mellanhörn. Jag går före den. Eller Mellanhörn. Jag går före den. Eller lite höster. Ja. Men du förstår alltså, det är jättesvårt här att knalla. Det är alldeles mörkt där så att... Och så kommer en trappa som är brant som helst. Som sagt, jag brukar säga det. Om man är rädd för någonting så är de här trapporna. Det är väldigt branta. Så är de här trapporna. Det är väldigt branta. Så är de här trapporna. Det är väldigt branta. Precis. Det här vill man inte ramla. Vad är det för något vi går i nu? Kan ni säga vad vi går i? Hallå? Ingen som kan säga hej då. Hej då!
Lät som ett hejdå då. Yes, exakt. Du filmar fortfarande? Ja, ja. Ja, men då kommer vi höra det. Ja, vi hörde att ni sa hejdå. Det röda huset vid Skärbergs lanthandel gjorde oss inte besvikna. Direkt i början så får vi ett välkomnande hej när vi går upp för trappan. Känner en eventuell energi igen oss eller är det slumpartat? Vi får så många ERF, men vi har valt att plocka ut och kommentera de som är mest intressanta. Jag hörde en röst. Jag hörde en röst. Jag hörde en röst. Biblarna i huset verkar ha en betydelse för energierna. När vi ropar ut några namn så hör vi en kvinnlig röst ropa här när vi frågar efter Gudrun. När vi står framför biblarna och frågar efter Börje så får vi svaret här är jag. Har dessa personer bott i huset? Vi har ingen information om detta och huset är över 100 år gammalt så helt osannolikt är det inte. Danielsson, Gudrun Pettersson, Leif Johansson. Vad står det där, Tom? Vad står det där, Tom? Vad står det där? Börje! Är du här? Vi får även namnet Fanny flera gånger under vår undersökning. Men är det verkligen Fanny? Kan du säga vad det heter? Svar inte Fanny. Jag tycker att det är Fanny. Vad heter Fanny i efternamn? Fanny. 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 Lätt som Fanny. Det var. Det är nästan mellan här. Det är... Jag går för den. Jag är mellan här. Det är... Jag går för den. Jag är mellan här. Det är... Jag går för den. Jag är lite röster. Ja. Tobias frågar om det har dött någon i huset och vi får då svaret kanske. När vi frågar om någon kan säga sitt namn så får vi namnet Fulke. Tyvärr så finns ingen information om någon Fulke på platsen. När vi frågar efter Fannys efternamn så får vi återigen namnet Fulke. Finns det någon relevans i detta? Är det någon som har dött här i huset? Jacka är det här? Kan någon säga sitt namn? Säga sitt namn? Säga sitt namn? Fanny, säg ditt efternamn.
Vi får även namnet Jerry två gånger utan att veta om det bott någon Jerry i huset. Det kan ju vara en energi som tagit sig till huset då vi börjat kommunicera. När vi frågar vad Jerry heter i efternamn så får vi en RF som säger varför då? Kan du göra något ljud här inne? Så vet att du är här. Ja, som satt den. Satt den. Satt den. Är det ingen här? Fan, det var suddigt nu. Pappa skärpa eller? Ja. Jävligt. Har du något sådant? Jag såg jävligt. Mörk röst då. När vi frågar efter ett efternamn efter vi själva presenterar oss med förnamn och efternamn så får vi en kvinnlig RF som säger Bondegren. Om du säger Jerry så måste vi säga någonting mer. Jag heter Joel Edberg. Där är Tobias Roslund. Vad heter du i efternamn? Vad heter du i efternamn? När vi tar en paus och lämnar vår videokamera igång så säger Tobias hej då och får då direkt en RF som säger ha det. Jag säger en stund därefter lite ironiskt god jul då jag går ner för trappan och kort därefter så hörs en röst svara god jul. Varför svarar den inte direkt? Hade den inte tillräckligt med kraft att svara direkt? Detta tyder på medvetenhet och intelligens. Hej då! Hej då! Hej då! Vi syns i dag! Vad är det som rör videokameran efter vi har gått? Man ser klart och tydligt att videokameran rör sig. Jag kan inte säga att mannen fanns i huset under vår undersökning. Mannen med den mörka rösten lyste även han med sin frånvaro. Vi vet dessutom inte heller hur många eventuella energier som finns i byggnaden då vi inte fick något svar på detta. När vi är på väg att avsluta vår undersökning så frågar vi om energierna vill stanna kvar eller följa med oss. Vi får då svaret vi drar. Det sista som händer när vi går därifrån är att vi får en röst som artigt säger hej då. Vi fick ett hej i början och ett hej då i slutet. Bättre än så kan det nästan inte bli. Tobias? Ja. Ja, vi tänkte gå ner till lanthandeln. Följer ni med eller ska ni stanna här? Lät som ett hejdå då. Yes, exakt.